Lugnt. Andas Johan. Den är han grym på. Han är bra på den. Där ja, kom runt. Där ja, ner med han. Han har ingenting där han håller var Johan. Om du kan få ditt högerknä på hans mage Johan. Ditt högerknä på hans mage. Så drar du ut ditt vänsterben. Håll i hans huvud. Armarna på höften. Där ja. Ut bakvägen. Där, ner på han. Bort med huvudet. Eller bort med benet. Nej, sit upp. Sparka på hans röv. Tryck bort hans röv.